precis. Vi har så jag står AIK Webb TV tillsammans med vad jag tycker i alla fall matchens lirare Axel Larsson. Grattis. Tack så jättemycket. Stefansson fick pris som matchens lirare och gjorde 5 kassar idag, men jag tycker att den här femman är fantastisk tillsammans med dig och Jocke Olsson. Ja, vi passar riktigt bra ihop och ja, Steffe är 5 mål, är riktigt bra alltså. Hur hittar ni honom? Står han alltid där när ni vet att han ska vara framför målet eller? Ja, han har lyckats göra mål på något sätt. Han står där framför kasse och vi försöker lägga långa på han liksom och så är han där och slår in dem. Viktig seger idag mot Sirius med 10-4. Ja, precis. Riktigt viktig och skönt att vinna igen efter 2 torsk. Nu tar ni upp ovanför strecket igen då. Har en tuff match mot Dalen nästa tisdag. Ja. Då ska ni upp till Norrland igen. Ja, precis. Men, ja, men det är alltid kul att fortsätta på den här matchen. Bygga på det. Grattis till matchen och hoppas ni lyckas bättre upp i Norrland den här gången. Ja, tack så jättemycket.